Ciao ragazzi, ecco, tieni il blocco. Nu är vi här vid tågstationen och ska åka till Venedig. Ja. För det? Och vi har precis beställt lite, vi har ju ätit frukost men vi kunde inte hålla oss. Nej. En orange juice. Och sånt. Med pistache. Oj. Och en kaffe. Och en kaffe. Så är det. Så nu ska vi bara ha och fika lite. Och sen så ska vi hoppa på tåget. Vi bär av till Venedig. Woo! Så vi får se sen. Kan vi stå kvar lite mer på bussen eller på tåget sen. Vad som kommer hända nu. Så här då. God morgon, god morgon. Nu har vi kommit upp till norr. Det märker man. Ja, jävla kallt. Det var 8 grader någonting. Alltså det är sån stor skillnad från Rom. Undrar man kan se. Men idag är det lite dimmigt. Ja, jag syns inte. Ja. Det är jävligt. Det är mysigt. Inte jag, fan. För 3 dagar så kunde man gå i shorts. Nu är det vinterjackan på här. Men, vad ska vi göra idag då, Rebecka? Idag ska vi åka tåg över till Venedig. Jajamän. Strosa runt. Kolla in Venedig. Visa. Ja. Vi har kollat upp ett pastaställe vi ska. Ja. Det är väl typ det som vi kommer härlig göra. Härlig lördag. Ja, bara gå runt till Venedig. Ja, nu tackar man inte nej till. Nej, nej, nej. Så nu är vi på väg till tåget. Vi kör tåget. 10 minuter. Ja, okej. Kostar 30 kronor tur och tur. Ja, så det är inte så farligt direkt. Ja. Så ska vi dra dit. Nej, nu är vi nere i Rebecka. Är vi? Ja. Känns det tillbaka i Venedig nu då? Underbart. Det känns kul att båda fått se det i solen och i Santos. Ja, men nu är det lite, det är molnigt ute. Det är jättefint. Så ja, ska vi gå och kolla in Venedig? Okej, nu ska vi in här på en restaurang. Den heter We Love Italy. Så det är pasta, och som vi ser. Med mushrooms. Ska du ha mushrooms? Mushrooms och cream. Jaha, jag ska ta tagliatelle med carbonara. Så vi ser hur det här blir. Fresh pasta to go. Homemade. Så ett himla mysigt ställe där alltså. Man får maten liksom en sån. Får se när maten kommer. Okej, till dricka tog jag en birra moretti. Skräll. Rebecka tog en vatten. Får se när maten kommer sen. Har jag fått in maten? Oj. Vad är det? Så där, då har vi varit och käkat upp och Rebecka har shoppat. Mm. Men först, vad tyckte du om maten? Jättegott. Jättegott, ja. Vad får du för betyg? 8 av 10. 8 av 10, ja. Tycker jag också. Okej, det är jättebra lunchställe. Det är mysigt där inne. Så, det är bra tycker jag. Mm. Och nu har Rebecka shoppat. Jag kan visa här. Den är brun. En brun halsduk.
Och det är denna. Den. Och det jag älskade var, det är från den här OVS. Ja, det finns överallt att här i Italien. Att den var inte alls sticksig. Nej, det ser jävligt sticksig ut. Alltså, den var jättesoft. Jag är jättenöjd. Sådär, ja. Vad händer nu då, Ebus? Nu ska vi... Vad ska vi göra nu? Strosa lite mitt. Jag kan ju ta för. Det visst kommer bli. Så, då är vi in till nästa affär då. Här brukar jag. Jag har börjat lite fakta nu. När det är högt, vad säger man, tidvatten, ja. Så brukar det här vara mycket under vatten. Alltså inte på huvud, men här på... Ah. På marken. Fint det var. Ja, vi stod ut här och softat kan man säga. Vad är det ens för något ribus? Ja. Flowers. Vad ska vi nu då, Ebus? Nu ska vi till tåget igen. Jajamensan. Ska vi dra hem? Tror jag va? Ja. Dra hem. Då ska vi se någon fotbollsmatch. Ja, Lazio Juve idag. Just det kan man inte ha sagt, men det är den 20 november nu. Mm. Och vi har 8 grader här uppe. Alltså, i Rom där vi var senast var det 19. Så det är så himla stor skillnad på att sätta på sig vinterjackorna. Ja. Ja, jag hade ju shorts. 2 dagar innan vi åkte hit. Ja. Och nu är det som att vara i Sverige. Men det är fint här, bättre view. Ja. Vi men... klagar inte. Nej, vi hade kunnat vara hemma i spöregn eller jättekyla och ha en helt annan view. Ja, ja. Nej, vi klagar inte. Men nu ska vi ta till tåget. Sen drar vi hem. Så... Ciao så länge. Nagi har precis varit inne i bokhandeln. Nu får du förklara. Jag var en av Italiens bästa mittbackar. Okej. Okay. Inom tiderna. Så det är hans självbiografi. Oh. Så jag ska läsa. Och italiano. Och italiano. Ja. Så det. Jag ska ner här. Så där. Kan jag ta den här grejen. Tack så mycket. Då fortsätter vi vandringen mot tåget. Alltså kolla, det är så mycket. Det är så trånga gånger och så mycket människor. Men det är mysigt. Sådär, då sitter vi på tåget. Och ska åka hem. Härlig dag i Venedig. Jajamensan. Jag älskar Venedig. Ja, men det är vackert. Så nu ska vi hem. Jag vill inte mat och sånt där. Laga mode. Ta det lugnt. Ja. Mm. Ja, det är det som händer lite. Oj, förlåt. Det är det som händer då. Det gör så. Ja. Nej, så... Ja, just det, idag ska jag också visa hur vi bor. Ja. Hon var en supergullig tant som mötte oss igår när vi kom fram. Hon var så utförlig. Hon följde med oss till sopstationen. Oj, visade allt. Det är verkligen som att bo hemma hos en mormor typ. Ja. Vi bor ju någonstans där någon vanligtvis tror jag bor. Jag tror jag också. Så det finns här allt. Eller så har typ hon bott där så ska hon släppa någon gubbe eller något. Ja, så har hon kvar. Ja. Nu drar vi egna slutsatser. Men det verkar lite så. Ja. Men ja, det kommer ni förstås sen. Så det kommer ni. Okej, då ska vi se hur vi bor. Då är det... Sådär. Kommer man upp här för lite trappa. Öppna i buss.
Sådär. Grazie, grazie. Då kommer man in så har vi direkt till höger har vi köket. Och då har vi ja, men kylskåp, en frys, ugn. Ja men sen sådär lite liksom. Det var köksredskap. Så har vi ett litet matbord. Så en liten soffa och jag kan säga att det där är typ ja, det är våra grejer så. Men det är en stol och man kan lägga skorna och hänga av jackor och sånt där. Sen här inne har vi toaletten. Då har vi så. Den är så jävla lång. Bidén, toaletten. Sån här är ett cool uppbyggning. Nu bara tar man ner så kan man hissa upp den här jävla. Riktigt bra. Men, sen här har vi ja, men duschen. Och sen efter, oj. Kommer in i sovrummet. Där är sängen. Jävla en fåtölj. Samma här. Mycket plats som ni ser. Så vi snackar om. Det ser verkligen ut som. Ja att hon har bott här innan. Om man säger så. Nej men så här. Så här bor vi. Och nu ska vi ja, men göra lite mat. Och bara ta det lugnt. Och sen så. Jag vet inte vad ska man göra sen. Men vi ska göra lite mer utflykt. Och sen ska vi åka tillbaka till Venedig någon gång innan. Och det. Till Verona ska vi också, så ja men ni får se sen. Jag vill lämna oss nästa mån kanske. Hej så länge. Hej, Gesenhall. Okej, okay. Ska visa vad jag köpte idag då. Det här är Sonja, Baresi, boken. Mm. Så den har jag köpt. Och sen köpte jag en sån här. Da-da-da-da. Ska vi säga fokus, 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 vänta. Nu. Da-da-da-da. En sån här har jag köpt. En vinkork. Jajamän, så när man dricker vin. Jag brukar vara så att vi kanske köper vin men sen så dricker inte Rebecka. Så det är jag bara som dricker. Så då. Så istället för att ha en gammal korken. Så har man den så här. Så. Mycket tjusare. Gud vad fint. Jag mycket vin. Eller hur? När man ser. Ja, så det har jag köpt idag. Hur mycket fick du för den? Ska jag ljuga värdig? Ljuga. Den kostar 5 000. Det var en blandning mellan Gucci, Balenciaga, Dior. Okej, okay, be honest. Okej, okay, be honest. Det kostar 40 spänn. Kap! Kap! Jajamensan. Okay, nu måste jag göra en macka för jag är jättehungrig nu. Hur du tar den här? Ja, men det var det jag har köpt. Ja, fint. Tacka, tacka. Varsågod. Kan jag få en glas? Smaka, hur är det för vinet smakar då? Sådär. Idag är det ju söndag den 21 november. Och vi har bara haft en liten lugn städdag. Vi har redigerat lite och ja, bara tagit lite lugnt. Tvättat. Tvättat, ja. Så nu tänkte vi gå ut på en liten morgon, eller på en liten promenad. Kvällspromenad blir det ju. Ja. Ska jag kolla in lite hur det ser ut här över bordet. Så ja, ni får med. Jingle bells, jingle bells, jingle bell rock. Okej, då är vi här ute och går. Promenaden. Mysigt. Vad är det klockan, Rebecka? Har du klockhuvudet på dig? Ja. Halv sex snart. Halv sex snart. Och det är 7 grader ute. Nu ska vi höger. Vi springer över då. Kom. Jag bara har bäckat att vi vänjer oss. Lite cold. Vi bor precis vad säger man, utanför alltså själva ön Venedig. I Mestre. I Venedig Mestre. Sådär. God morgon. Morgon.
God morgon, god morgon. Idag ska vi faktiskt på en liten utflykt till Verona. Verona. Idag är det jätteskönt tycker jag. Ja, lite. Det är lite så här dosigt. Ja, idag är det lite varmare än det brukar vara. Så vi går här. Ja, vi går här inne. Ja, idag ska du upp på 12 grader. Det blir skönt. Ja. Jag kan ändå ha skinnjacka fast hans. Ja, jag kan ha en hoodie och en väst. Så det är nice. Men jag ska till Verona. Ska vi kolla på Juliet? Ja, balkongen. Balkongen och lite sånt där. Jag vet inte så mycket om Verona. Nej, Balkongen är en otroligt vacker stad. Så får vi se sen. Men nu tar vi och spinner till tåget. Ja. Train station. Se typ tåget. Hej. Hey. En timme. Nej, en timme sen vi kommer. Får vi se då. Sådär. Och vi är i Verona. Så, men så länge, det verkar vara stort här. Ja. Otroligt stort. Pianen är framme. Och sen. Och den blinkar, ser du det? Jajamensan. Gud vad fint. Julplanen har de plockat fram. De verkar vara lite tokna i, eller tokiga i julen här. Jag älskar det. Ja, du är ju det också. Här får vi se vad Verona har erbjudat. Det här är inte julplanen. Ja, herregud. Och det är inte julplanen. Ja, vi ses. Bästa restaurangen, Miskussi. Rebecka, var är vi nu? På julmarknaden. Nej, men alltså. På julmarknaden. Nej, men. Nej, alltså jag. Oj, oj, oj. Oj, vad fint. Ja. Där har vi den berömda balkongen.
Då har vi varit uppe på den vackra utsiktsplatsen. Ja, det var fint. Den ligger ju nära den här, vad heter bron? Ponte någonting. Den här utsiktsplatsen ligger utanför, eller ovanför typ Romeo-teatern. Ligger. Oh, det här var tjusigt. Och nu ska vi ner till stan och ja, bara fortsätta kolla in grejerna som finns här. Mm. Och ja, klockan börjar bli rätt mycket nu. Klockan är 2:30 idag. Ja. Alltså det här är otroligt vacker plats. Jag hade rankat det etta och tvåa detta. Okej, ska du fota så här. Syns sen i stan. Då har man hittat Hellas Veronas souvenirbutik. Har man hittat den också? Sådär. Då är vi vid tågstationen igen. Efter en dag här i Verona. Så nu bara sitter och väntar på att vårt tåg ska gå. Så vi syns sen på tåget. Sådär. Då sitter vi på tåget. Vi ska be oss hemåt. Verona är en otroligt vacker stad. Både jag och Becka tyckte om den här otroligt mycket. Mm. Så det rekommenderar jag verkligen alla att åka. Ja, fint. Men det var från Verona, så att säga. Så syns vi imorgon. Så hej så länge. Vad ställer idag? Vi började här igår. Yes. God morgon, god morgon. God morgon! Morgon. Idag är det onsdag 24 november och vi ska till Venedig idag igen. Så det blir nice. Det är solen. Jajamensan, idag är det sol. Sist det var det mulet hela dagen. Så det här blir nog skoj. Så nu så är vi på väg till tågstationen. Det tar bara 10 minuter så är det gutt. Och sen så ska vi bara hänga runt där. Så ni får hänga med. Så vi springer till tågstationen. Venezia Santa Lucia, il treno regionale di Trenitalia. Bologna Centrale, we scheduled departure at 10:24 for off Trenitalia. Sì. Sì, da. Vedi. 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 Ah. Venezia.
fått vara kalmar. Åh, det ser så gott ut. Ja, hugger vi. Ja. Nu har vi där köpt lite glögg. Ja, eller vad heter det? Weinbrulee. Är det tyskt? Glögg, jag vet inte fan. Men det smakar glögg. Ja, riktigt alltså gott. Alltså bara jag kände doppen. Jag tänkte jag måste köpa den. Det var gott faktiskt, det var godare än vanlig glögg. Det också smakar. Det smakar ju mer vin. Ja. Det här var en god glögg. Ja, de var jättegod. Ja, rödvin fast varm och lite glöggsmak typ. Gud vad ljuvligt. Ja, men nu var ju det min grej. Ska du dricka upp halva här nu? Så det här är fan. Vi har nyss ätit upp. Och det har bara gått runt och storsett lite. Och vi ska be oss hemåt snart. För nu har vi svett Venedig. Ja, vad säger du? Ja. Hur många gånger har vi varit här? Tre. Det är tredje gången. Men fan är det nog. Det kommer nog tillbaka. Ja, det är säkert. Så, ja. Nu ska vi bara storsa vidare. Sånt ska vi se det senare. Och hej så länge. Och sådär, då har vi kommit hem. Efter en dag i Venedig. Otroligt vackert. Så det var tredje gången vi var där ju. Så ikväll. Så ska vi bara laga lite mat, koppla lite fotboll och sånt. Så det var allt vi skulle ha gjort den här dagen. Så syns vi imorgon igen. Hej så länge. God morgon, god morgon. Idag är det ju torsdag den 25, va? Ja. 25 november. Vi är på väg ner till stan här. Venedig mäster. Ja. För veckan skulle vi kolla på min Bosaforo. Ja. Så går vi inte på. Tänker vi ta en liten promenad så börjar det regna. Ja, det är så typiskt. Det är lite mysigt. Ja. Det är vår sista dag här ju. Ja, det är det. Imorgon. Har du sagt det också? Nej, det får vi se imorgon. Mm. Så. Ja. Vi går på vägen ner dit idag. Så ska vi packa lite så. Det är ju ja. Mest hemma. Och fixa ja. Ja, ja. Idag blir det bara lugn då hemma. Så det är det som kommer hända då. Men nu ska vi till Sephora. Sephora. Så där, då var det allt för den här veckan. Så om ni gillar det jag gör så prenumerera, jag gillar det. Och sen så syns vi då i nästa vecka, för idag ska vi till Venedig. Nej. Nej, idag ska vi till Verona. Men vi syns nästa vecka. Hej så länge.